stort ögonblick för Frida Holmstocker. Det var tidigt på alla sätt och vis. Jag kände mig som avgörd på det här. Ja, det är det. Hon var väldigt rörd hon och jag kände också väldigt rörd här nu. Det är en fantastisk känsla, inte bara att hålla den här kristallkullan, men att nationalsången spelas för en kväll där uppe hösten. Ja, härligt. Det är en stund och ett ögonblick för henne att gå tillbaka till, om det kommer en stund i karriären när man behöver hämta lite kraft och hitta lite motivation och så. Absolut, det här kommer hon att spela upp. Inte bara kanske få en video eller en platta eller vad det är, men hon har det i huvudet också hela den här säsongen och allt som har hänt och ja, det är fantastiskt. Grattis!